Vi er i Rosengård, bydelen i Malmø som kalles Nordens tøffeste ghetto. Det går rykter om at bevepnede gjenger nå jakter på personen som har fått tilnavnet den nye lasermannen. Etter bare noen minutter treffer TV 2 noen av jegerne. Ja, dette etter han 4-5 dager til nå, ikke sa vi. Over 90% av beboerne i Rosengård er innvandrere. I nesten alle tilfeller har den ukjente skytteren hatt innvandrere som mål. Jeg skal gjøre kaos med han. Sen efter det, jag ska göra han till polisen utan huvud. Flere sier også til TV 2 at de har våpen, men at de ikke vil vise dem fram. Kolla, kolla, du har fullt mobilen i grejer. Jag vill inte att du ska säga någonting, men jag har fullt i grejer. Och jag ska ta han. Så inte polisen ska ta han, jag ska ta han. Jag står om polisen. Jag ska göra kaos med han. Vi ska ta han. Och ta hans familj. Och ta hans namn, efternamn. Vem efternamn? Samma efternamn till han. Göra omkring och leta upp någon man tror har gjort det, det är absolut det. Det är högst och rad olämpligt. Ja, kom ut efter lasermannen nu.